Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen. För att börja, se till att du har rätt verktyg tillgängliga. En stjärnskruvmejsel, en platt skruvmejsel och en ren trasa. Vi rekommenderar att du arbetar i ett rent och välbelyst område för att undvika att tappa några små delar. Omvänt snedstreck en steg 1. Stäng av Roomba S9. Håll in strömbrytaren i några sekunder till stör ett pip. Omvänt snedstreck en steg 2. Vänd Roomba upp och ner. Du kommer att se batteriluckan på botten. Ta bort de 4 skruvarna som håller fast luckan med hjälp av din stjärnskruvmejsel. Omvänt snedstreck en steg 3. När skruvarna är borttagna, använd den platta skruvmejseln för att försiktigt peta upp luckan. Var försiktig så att du inte skadar några av de interna komponenterna. Omvänt snedstreck en steg 4. Nu är det dags att ta bort det gamla batteriet. Koppla bort batterikontakten genom att dra den försiktigt bort från moderkortet. Omvänt snedstreck en steg 5. Ta bort det gamla batteriet och sätt i det nya. Se till att det sitter ordentligt på plats och koppla sedan tillbaka batterikontakten. Omvänt snedstreck en steg 6. Innan du sätter tillbaka luckan, ta en ren trasa och torka insidan av Roomba för att ta bort eventuell smuts eller skräp. Detta är viktigt för att hålla din enhet i gott skick. Omvänt snedstreck en steg 7. När det är rent, sätt tillbaka luckan och skruva fast den med de 4 skruvarna. Omvänt snedstreck en steg 8. Nu är det dags att byta filtret. Öppna filterfacket som ligger på sidan av Roomba. Ta bort det gamla filtret och ersätt det med ett nytt. Se till att det sitter ordentligt. Omvänt snedstreck en om du tycker att detta verkar svårt. Kom ihåg att vi erbjuder professionell diagnos utan förbindelser. Omvänt snedstreck en steg 9. Sätt tillbaka filterfacket och stäng det ordentligt. Omvänt snedstreck en steg 10. Sätt Roomba på rätt sida och slå på den igen. Kontrollera att allt fungerar som det ska. Omvänt snedstreck en kom ihåg att vi även erbjuder upphämtning och leverans hem till dig, så du kan få hjälp utan att behöva lämna hemmet. Omvänt snedstreck en det är viktigt att regelbundet byta filter och batteri för att säkerställa att din Roomba S9 fungerar optimalt. Om du behöver hjälp, kom ihåg att vi ger offert innan reparation. Inga samtal, inga resor behövs, vilket gör det enkelt och bekvämt för dig. Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen.